För en rosig morgon lyser över himmel Murakam. Se, då bärs det ut en död från Bergaby. Över backarnas små blommor går det tysta tåget fram under morgonhimlens svala gråa sky. Tunga stövlar taga steg över rosens sållade teg. Tunga huvuden sig böja som i bön. Bort ur ödemarkens nöd bärs en drömmare som död över äng som under dagen lyser grön. Det är långt, säger bärarna. Det känns som många mil. Och när det hetare blir dagen man trött. Och Lisbeth, han sa alltid om musiken. Det ska vara rent spel och klara fönster. Ja, inte var det vacker läs med Per. Och vindögd var du. Och stirra styck när det spelar. Nej, nu går vi. Över ljung och gula myrar gungas hårda döda ben, gungas tröttsamt genom solens bleka ro. Över heden, ifrån väster, neråt kärnen går ett ljus, går en sång över Näckros hållade dy. Thank you.
Lesme Per var alles tunke i fjol. Han kunne spela i flera dygn i sträck. Och han behövde inte spela om samma låt någon gång. Han hade fattigt där uppe i kojan på Remek. Det är långt bort från folk. Men han la ut giller, snarar och tvugglar harar. När han spelar på skytteföreningens fest i Tunsjö så drog vi dit han på en kälke. För han var låghalt, Leisby Per. Ja, en gång så kunde inte Leisby Per betala in skatten. Det var 1 krona och 50 öre. Då kom fjärsman, han hette Per Larsson i Aksjåsen och skulle driva in det där då. Men inte hade Leisby Per något att betala med. Då tog fjärsman fjolen hans i pant. Och Leisby Per han sa, nu har du tagit av mig enda trösten i livet. Men fjolen kom tillbaka sen. Här var väl någon annan som tyckte på en annan vis och betala in den där skatten åt Leisby Per. Bröllop spelade han visst på. Ja, så tog han nås tobak. Så musta rann man gifra på. Och sen så la han tillbaka i snusdosa för att ta fram han vid tillfälle. Och färska upp han. Du jävlar, ska jag spela din egen hinspolska Leisby Per. Thank you.
Jävlar vad blött.
Det var någon väldigt underlig kraft i musiken när Leismupär spelade. Inte vet jag om det berodde på att han stämde fjol på något annat sätt än vad de andra gjorde. Men det var precis som allting. Ja, jag ville dansa på något vis. Det var en gång när jag spelade på ett stort bröllop i Värmland. Han kom tillbaka på Finnmarka. Och då ville ungen där, han skulle spela. Men då sa Kjölbergs far att han skulle låta bli. För han hade stora köttsår på halsen sedan han hade spelat så många dygn på bröllopet. Guds, den nåderikes och barmhärtiges namn viga vi det förgängliga stoftet av Leismupär till gravens vila. Av jord är du kommen. Jord ska du återvarda. Jesus Kristus, vår frälsare, ska uppväcka dig på yttersta dagen. Ty en spelman och en drömmare är död. Herre Gud, Fader i himmelen, Herre Guds son, världens frälsare, Herre Gud, helige ande, förbarma dig över oss. I dödens stund, på yttersta domen, hjälp oss, milde Herre Gud.